Allihopa och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Super Metroid. I förra avsnittet så fick vi några items, så fick jag Ice Beam, Wave Beam, Speed Booster och Power Bomb. Nu ska vi ner här. Nice. Det finns en gång här, jag vet inte riktigt vad den är till för, men jag kan kolla. Hit vill jag inte gå. Nej, inte någonting important. Där, inte. Vi ska ner. Ja, nu känner jag. Nu ska vi hämta ett item till och sen ska vi faktiskt gå till nästa ställe. Vilket är nice. Så nu... Jag failade det där ganska grovt. det visste jag egentligen ska göra här. Vi ska ta speed booster. Oh God, jag hatar den här fienden just nu. Okej, så vi stundar lite sådär. Så. Så vi ska ta speed booster och hoppa! Och framme. Så ja, vi har fått speedboost och nu får vi grappling beam. Och det här sista item vi ska hämta nu in, för nu ska vi tillbaka upp uppåt, för vi ska till ett skepp nu. Så det är nice. Men ja, det här vill jag spela in direkt efter förra. Så ja, det här kommer jag spela in en typ en vecka innan den här videon egentligen kommer upp, så ja. Det vet inte vad det är för relevans egentligen, men Vi skiter i glapping och hook där och bara gör en liten fin liten valjamp. Och nu så tar vi och hoppar upp. Och ja, du skojar alltså. Metroid. Och säger Metroid, så säger jag nog misstag, Samus. Kvinna. Okej. Okay. Wow. Du. Okej. Nu ska vi se. Okej, jag försöker komma på någonting. Jag tänker samtidigt här som jag gör min kommentarer här någonting annat att prata om, men vi får se om jag kommer på någonting så bara blir det så här. Ja, det kvittar egentligen vad jag har för kommentarer, bara har någon jävla kommentarer tänker jag nu. För jag har inte bra ändå, så det kvittar ju. Och jag ska sluta prata om detta. Så... Men... då kan man säga att... ja, vi ska uppåt. Nu är vi faktiskt färdiga vid det här området här nere. Nu ska vi uppåt, som jag sa förut. Mot... toppen av Sebes. Så vi ska tillbaka... typ till vi började, typ inte riktigt, nästan. Nej, inte riktigt. Vi ska inte dit förrän till slutet av spelet igen, i början då. För där är faktiskt sista bossen, det sista stället ligger faktiskt i första området, så... alltså man kommer till sista stället igen där, åh gud. Jaha, man ska ändå... Kul, jag tror inte det var något sånt här. Åh nej, jag glömde bort detta stället faktiskt, det här rummet just. För man kan ju få en ny missiltank här. Det är nice med missiltanken. Oj, nu ska jag släppa den knappen. Så ja. Okej. Okej. Och jag funderar på vad min nästa display ska vara. Jag funderar så hårt på att göra med Banjo-Tooie. Fast... samtidigt, jag tror de flesta vill se Super Mario Sunshine. Men jag kommer nog göra en röstning igen. För jag gör typ alltid röstning nu, känns det som. För jag vill se lite... Jag tror jag kommer göra två röstningar. En snart, om någon vill... För det är första då, om någon vill se Banjo-Tooie. Och om den går bra och jag vinner, då kommer jag göra en röstning mellan Super Mario Sunshine och Banjo-Tooie. Så det är så jag kommer göra med jag ska göra mer röstningar. Jag gör väldigt många röstningar. Men det är därför jag känner att det spel jag verkligen känner. Vilket vill jag göra? Vill jag göra detta eller detta eller detta? Och då tycker jag, okej, okay, jag gör en röstning så alla kan få rösta. Så... men ja. Så det kommer jag göra snart. Jag tror jag kommer göra det runt när den här videon kommer upp. Så för mig om en vecka då. Så kommer jag nog göra en, vill ni se en Banjo-Tooie-serie? Ja eller nej? Röstning. Straw poll. Eller så här.
folk på Twitter så här som man kan göra. Men för det kan man göra nu. Twitter har ju andra lite saker, till exempel tar bort formaliteter. Det gjorde de för jävligt bra tag, så jag vet inte varför jag pratar om det nu. Men jag tog bort form- jag tror jag pratade om det förut, men jag tog ju bara favoritmarkera mot gilla. Det var riktigt varför man gjorde det, men jag vet inte varför jag pratar om det nu egentligen. Jag borde sluta. Nej. Men det gör ju ingenting egentligen. Jag har inte gjort... Alltså jag gör inte så mycket, det är därför jag har typ aldrig någonting att prata om. Och sen är jag så jävla dålig att komma på saker och prata om. Så, så är det ju. Så är det med vissa. Vissa kan inte bara komma på seriöst ingenting och komma på någonting att prata om. För det händer typ ingenting. Seriöst, det händer seriöst typ ingenting för mig. Det jag gör en hel dag, det är typ... om man tänker såhär skoldag, då går jag i skolan till 3:30 typ de flesta dagarna, 3 dagar i veckan, och sen är det 2, en av dem har egentligen 2:15 på fredagar, 2 är på torsdagar och 2:15 är på fredagar, och sen när jag kommer hem så äter jag ibland, inte med det fredagar brukar jag faktiskt inte äta. Inte så ofta i alla fall, för då brukar jag skippa det och så, ja, vet inte varför jag gör det, men jag gör bara det ibland. Och sen så kollar jag YouTube, kanske spelar in någonting. Oftast brukar jag spela in på helger dock, så... Eller, nej, det brukar jag inte, för jag brukar spela in nära videon kommer upp, så jag brukar spela in på en random jävla dag. Men jag kollar YouTube, antingen spelar jag in, kollar YouTube. Spel bara så här utan att spela in någonting. Och försöka klara första gången. Eller bara typ, jag spelar klar för ut eller någonting. Det är typ allt jag gör. Och ibland pratar jag med någon. Fast det är inte lika lofta längre, för att jag tycker faktiskt det är ganska skönt att bara sitta och... inte prata med någon. Det är skönt ibland. Och jag gör det rätt ofta dock. Men... Så vi kan spara här. Ja, det är typ min dag, och sen så typ, jag redigerar videos ibland också. Det brukar jag göra på kvällarna faktiskt, brukar jag redigera. Och rendera på kvällarna och... Inte då med videos, men jag försöker skynda mig och ladda upp en video. Och jag märker just nu att jag inte behövde gå in i detta jävla rummet! Så jag vill bara döda de här fienderna just nu. Och bara sticka ut. Det är inte vad detta rummet, vad fan är detta rummet till för? Okej, jag måste bara kolla. Finns det seriöst någonting? Okej, det där var det dummaste jag kunde ha gjort. Vad är detta rummet till för? Jag fattar inte. Men nu går vi upp mot dit vi ska. Wreckchip ska vi till. Och vi åker upp mot dit nu. För nu kommer vi till högsta delen av Sebes. Nu är vi på ytan igen. Så vi behöver powerbomber. Här. Och så är vi framme. Eller, ja, vi håller på att gå uppåt. Så nu är vi snart på ytan. Och vi kommer snart faktiskt komma till vårt skepp. Jag sa ju förra avsnittet att vi inte kommer komma... Eller jag tror det kanske var detta, att vi inte kommer vara i början på ett tag. Och jag glömde att vi faktiskt kommer till skeppet senare. Ja, här. Vi ska in hit. Inget märkvärdigt med det. Vi ska använda... Ja, det hette. Men han ska svinga sig lite. Det är kul. Så. Inte svårast med stiltanken att ta i världen, men det är lite krånglig. Så ja. Och så. Okej. Jag vet inte varför jag säger så och så, ja, men. Här finns det, här ska vi grappling beama. För det är verkligen det ordet jag försökte hitta. Fan, kliar du så mycket för? Oh shit. Just det, ibland så är det ju sport på tvn, alltså fotboll, hockey och ibland skidor. Och då brukar jag kolla på det också. Det brukar hända ibland att kolla.
Men sett när det är fotboll, typ så här Champions League eller någonting, och nu förstår säkert ingen någonting, men ja, fotboll är... Jag är sportintresserad, så då blir det sånt. Och jag glömde fan prata om att det var final med Melodifestivalen i förra avsnittet. Skojar du med mig? Vad gör jag med mitt liv? Ja. Då får det vara så. Jag tänkte prata om det bara. Det känns som typ djuret höjde sig där. Jag kan inte sätta ord på det. Ja. I sådana fall om djurets höjde så kvittar det, för jag kan bara sänka djuret i Camtasia som jag redigerar. Jag redigerar fortfarande med Camtasia Studio. Jag bytte inte, jag redigerar tre videos med Sony Vegas, och jag gillade faktiskt att redigera Camtasia mer. För ja, jag vet inte varför, men jag bara gjorde det. Jag gör fortfarande det. Det är bara för jag har inte Camtasia Studio så jävla länge nu, så det blev en vanlig grej för mig. Ja, nu är problemet, jag har inte sparat på evigheter. Så om jag dör nu, för det är boss nu nämligen. Den ska vi köra i detta avsnittet, så... Men... Fast det finns inget sparställe här. För vi måste klara bossen, för all el är ute från detta stället just nu. På grund av denna bossen. Så... Vi måste besegra han för att vi ska få tillbaka delen, och då kan vi inte spara än på grund av det. För det finns faktiskt sparställe här. Och det jag brukar göra på denna bossen, för att göra den lite enklare, det är att ta bort ice. Ta bort ice bara. För han försvinner, han är mycket lättare med bara spacer. Det glömde jag, men jag streamade detta faktiskt. Jag tror det var därför det gick så dåligt på den bossen, för jag dog några gånger på honom faktiskt. Men här har vi han. Fantoon är det. Här är Fantoon. Som skjuter ut sin eld. Blå eld. Okej. Okay. Bara skjuter lite detta. För detta är lite irriterande. Man kan ju skjuta bort det såklart, och det är ju bäst. Okej, okay. Nu kommer det. Snart kommer de fram. Där är han! Okej, det går inte bra hittills direkt. Vi får se om det kanske går bättre snart! Okej, okay. Jag kommer nu fokusera här, så jag kommer inte kunna säga någonting. Kom igen, vi klarar detta! Okay. Kom igen! Vi kan klara detta. Jag tappar lite liv nu, men... Det här är den näst svåraste bossen i det spelet, så... Den svåraste är... Ridley. Tur man kommer att möta Ridley rätt också. Inte mig då. Jag hatar att möta Ridley. Åh gud, jag kommer typ dö! Jag tänker fan inte dö. Jag var så jävla tyst under den där striden, men jag tänkte fan inte dö på den. Jag hatar den där bossen alltså. Jag ser att det inte är en savepunkt här i närheten alldeles, man måste klara den utan att spara. Ja, vi klarar det i alla fall, så vi ska inte, jag ska inte sätta med karta istället här, för kartan är faktiskt precis bredvid bossen här. Får det direkt efter bossen. För nu är vi klara med Richfield. Det är vi inte klara. Vi ska hämta en suit. Här. Men det gör vi i nästa avsnitt. Så här är vi mapprummet. Eller map room. Så nu får vi en mappkartan över detta stället.
Nice. Inte för att den kommer hjälpa speciellt mycket, men det är väl någonting i alla fall. Så vi ska till save-rummet nu. Det finns en... Vi kan ta en supermissiltank också. Tycker jag. Det finns någonstans här. Okej, vi gör bara så. Jag vet inte annars också. Här inne. Det finns en supermissiltank. Jävligt enkel att ta. Så! Men nu börjar spelet få lite mer sak, för nu så är det faktiskt närmare till nästa bossen, var från Crade till Ventune. Så det är närmare från nästa bossen, från denna bossen till nästa är det närmare än från den andra och sånt, ja. Hej, det ska vi inte, vi ska till en nivå högre, och här inne är save-punkten, eller save-rummet. Så jag tycker vi sparar här, så syns vi i nästa video. Då vi fortsätter här, så tack för att du såg på, och syns i nästa video, så hejdå!